Idag ska vi prata Sedana Medical och där har det hänt grejer. Och för den som inte är bevandrad i den här ganska komplexa världen av kliniska studier så ska jag försöka förklara på så enkelt språk som möjligt. Häng med! Ämnet är intensivvård och där har ju tyvärr många av oss lärt oss betydligt mer genom covid då många patienter låg långtidsnedsövda för att återhämta sig där de fick hjälp med sin andning. Men det här handlar om hur man sövs ner och hur man behåller nedsövningen över tid. Och det finns olika metoder för det här. Du kan få nedsövningen via intravenöst läkemedel som går direkt in i blodet. Men du kan också ha ett läkemedel som inhaleras, som du alltså andas in och går till lungorna och därmed gör att du hålls nedsövd. Och det är det Sedana adresserar. De säger att det är ett paradigmskifte därför att det är en stor skillnad för patienten i relation till hur snabbt man återhämtar sig efter en sån här långtidsnedsövning i relation till vad man då har haft för metod. Så låt oss titta närmare på den frågan. Ja, jag har klickat in på Sedanas årsredovisning från 2023 och där går vi till sidan 13 och där finns en problemformulering. Och den säger så här, att intensivvårdsavdelningar behandlar svårt sjuka patienter med livshotande tillstånd som trauma, organsvikt, sepsis och akut lungsvikt. Många av dessa patienter behöver mekanisk ventilation för att andas. För att hantera detta och minska patientens obehag används sedering, vilket även underlättar medicinska åtgärder. Det är vanligt att sedering pågår i flera dagar. Det finns utmaningar med dagens intravenösa sedering, ofta beroende på att de intravenösa läkemedlen ackumuleras i kroppen över tid. Utmaningarna inkluderar långa väckningstider, komplicerad övervakning av läkemedelsnivåer och biverkningar som toleransutveckling. Alla dessa problem förlänger vårdtiden på intensivvårdsavdelningen och kan påverka patienternas överlevnad och kognitiva funktion. Dessutom kan intravenös sedering vara problematisk på grund av nedsatt lever- och njurfunktion hos intensivvårdspatienter, vilket kan leda till en ansamling av läkemedel och ökad dödlighet hos långvarigt ventilerade patienter. På grund av riskerna med intravenös sedering finns rekommendationer som begränsar användningen av vanligt förekommande sederingsläkemedel, som Propofol. Ja, för att patienten ska kunna andas in ett läkemedel istället för att få det direkt in i blodet så behövs en medicinsk-teknisk produkt som omvandlar en vätska till en gas och därmed kan komma in i lungorna via andningsvägarna. Och för det så har Sedana patent på en produkt som de kallar Sedaconda ACD. Det här är viktigt i relation till det som har hänt i veckan och ur ett metodperspektiv. Men det är också viktigt att förstå att läkemedlet då som Sedana använder, det kallas för isofluran. Det är alltså den verkande substansen som gör att du sen somnar. Så låt oss gå vidare. Ja, låt oss då prata om studier, för som alla väl känner till så är det studier som bekräftar huruvida du får ett godkännande för nya medicinska tekniker och behandlingar. Och det som kallades The Sedaconda Study, den slutfördes 2020, publicerades 2021 och den visade då att på 300 patienter så var den här metodiken att använda Sedaconda ACD tillsammans med isofluran, att den var betydligt bättre än Propofol-användningen. Man bevisade alltså de här fördelarna som jag pratat om. Det var en otroligt viktig studie och den gav starten då i resan att sälja det här i Europa. Så försäljningen är igång och användningen ökar i hela Europa. Dessutom så pågår 2 stycken studier. De har i princip avslutats. Det är resultat som fortfarande ska delges marknaden i USA för ett FDA-godkännande. Och här har man gjort 2 studier. Man har gjort Inspire ACU 1 och Inspire ACU 2. Jag kommer inte gå in i detalj på det här, men 2
väldigt omfattande studier som då ska leda till att FDA godkänner det här, för den absolut största potentialen för Sedana, det är den amerikanska marknaden. Där kan man kunna ta betydligt mer betalt för det här, och det finns stora incitament i den amerikanska vården att göra ett skifte om det visar sig leda till stora besparingar i intensivvården. Så det här är ju någonting som bolaget har framför sig, där resultaten ser väldigt lovande ut och att det ska bana vägen för det här paradigmskiftet och finansiellt genombrott för bolaget. Ja, nu börjar vi närma oss vad det är som har hänt i Sedana nyligen, men för att förstå det så ska vi ta ytterligare viss bakgrund. Jag går tillbaks till den här årsredovisningen och fortsätter prata om hur bolaget har uttryckt sig i termer av det här paradigmskiftet. Och givetvis så vill man göra fler studier och man vill påvisa att använda den här inhaleringsmetoden, att det är den rätta och ska hjälpa bolaget framåt. Och då kan vi läsa om en studie som heter CESAR-studien. Vad är det då? Jo, det är en studie på hela 700 intensivvårdspatienter som är riktade mot de som har en viss problematik. Alltså de har svår akut andningssvikt. ARDS kallas det för. Och det kan väl vara klokt att göra en studie när du inhalerar, du trycker ner den här medlet i lungorna på någon som har andningssvikt och se, är det fortfarande bättre än att få in det här intravenöst om du har andningsproblematik? Alltså, som totalt okunnig ur ett medicinskt perspektiv, så sunt förnuft säger med någonting att andningsproblematik och inhalering av läkemedel inte kanske ger full effekt då. Så då blir ju den här typen av studier där man tittar på en specifik patientgrupp med akut andningssvikt för att se också om den här inhaleringen fungerar. Och då använder man någonting som heter sevofluran. Och det är ju inte isofluran. Det här är jätteviktigt att förstå. Men likväl så skriver ju Sedana i sin årsredovisning att med sevofluran och med hjälp av bolagets teknologi, den här Sedaconda-munstycket som omvandlar flytande läkemedel till gasen för att kunna få ner det i kroppen, så är det en jättestudie som har utförts. Och rekryteringen av de här 700 patienterna i CESAR-studien, den var klar i oktober 2023. Och då har Sedana uttalat sig och sagt att detta är den största kliniska studien med Sedaconda ACD, alltså den här tekniken, inte läkemedlet, och med inhalationssedering, och resultaten är viktiga. IVA-sedering är utmanande, särskilt för patienter med ARDS. Det var det jag menar, att om man har andningsproblematik redan och ska ha inhalerad medicinering, så säger Sedana här att ja, det är viktigt och det är intressant att se hur det här slår. Potentiella fördelar utöver sederingseffekter skulle göra en ny behandlingsmetod mycket attraktiv. Stora studier som jämför utfall från olika behandlingar kan förändra hur patienter sederas under ventilatorbehandling. Vi är mycket glada att patientrekryteringen fullbordats och ser med spänning fram emot resultatet. Alltså, Sedana har ju med all tydlighet sagt att det är en viktig studie. De har också sagt att de är väldigt nyfikna på resultatet och att om resultatet är bra så kommer det att hjälpa dem framåt i det här teknikskiftet. Nu är det otroligt viktigt att notera vad den aktiva substansen är som man då har använt. Sedana har i sitt godkännande, alltså det som används av Sedana i studien som de gjorde, det var isofluran som har en viss kemisk sammansättning. I den här franska studien, CESAR-studien, så har man använt sevofluran. Någonting som skiljer sig från
den kemiska sammansättningen i isofluran. Så det är samma metod, man ska alltså inhalera det här istället för att få det intravenöst. Men den studien har gjorts med ett annat läkemedel. Ja, låt oss titta på Sedanas försäljning av isofluran, den verkande substansen. Och vi zoomar in på Frankrike. Där har man 40% penetrering i relation till resten av Europa och flera länder där man ligger väldigt mycket högre. Så det betyder ju att fransmännen, när de har valt inhalering istället för intravenöst, så går de för sevofluran. Så då är det inte heller så konstigt att den här studien testade just kombinationen av inhalering och sevofluran. Men det är relevant också i sammanhanget varför fransmännen då väljer att göra en studie på den aktiva substansen istället för Sedanas aktiva substans som är isofluran. Ja, det leder oss till dråpslaget som under ett ögonblick sänkte Sedanas börskurs med 50%. Det var att när den här franska studien publicerades så visade det sig att inhalering med sevofluran var sämre än att använda intravenöst med propofol. Det var inte väntat om någon, och det var givetvis då alarmerande även om den aktiva substansen skilde sig från den som Sedana använder. Eftersom Sedana har uttryckt i sin vokabulär att paradigmskiftet är relevant och att studien i Frankrike också är relevant. Ja, och hur illa var det då? Ja, här ser vi i en graf hur många som dog över tid. Det var alltså en population som på över 700, där 346 fick sevofluran, 341 fick propofol. Och de här kurvorna visar med all tydlighet att från dag 0 fram till dag 90, där de första 7 dagarna är väldigt relevanta, så började dödstalet att öka snabbare för de patienter som fick sevofluran än de med propofol. Så att den här kurvan är ju ostridbar. Att det finns ju knappt ens något hack i den. Vilket innebär att högre överlevnad uppnåddes med traditionell intravenös behandling för den här patientgruppen. Och det var ju det här som Sedana då tvingas förklara och ta ställning till. Ja, vad svarar då Sedana på det här? Givetvis blir ju svaret att det är den aktiva substansen som skiljer sig i den franska studien mot Sedanas godkännande och vad Sedana säljer och använder. Det vill säga att isofluranet från Sedana ska vara ett säkrare kort än sevofluranet som användes i den franska studien. Och då kan man ju fråga sig, finns det bevispunkter på det? Det vill säga, kan man titta på Sedanas studier, gräva ur de patienter som hade exakt samma problematik som den franska studien riktade sig mot, för att därmed se om isofluranet faktiskt är bättre än sevofluranet. Ja, utifrån börsreaktionen och investerares oro så kallade bolaget till ett investcall där man gick igenom situationen och gav sitt svar. Det här finns publikt att ta del av, så jag rekommenderar lyssnaren som är intresserad att faktiskt gå in på det YouTube-klippet och lyssna själv för att skaffa sig en uppfattning. Ja, Sedana bygger ju givetvis sin retorik kring skillnaden mellan sevofluran och isofluran när det gäller ämnesomsättning och giftighet. Det går alltså att hänföra de här två substansernas olika påverkan på kroppen genom en rad andra studier. Och då använder man den typen av data. Lite svårtolkat i mina ögon, men det är ju givetvis det de bygger sin retorik kring. Att med isofluran så ser man inte de här tendenserna. Ja, den som har huvudet på skaft i frågestunden kopplat till det här Sedanas investormöte, den hör att det ställs frågor just kring om det går att bryta ut data från Sedanas studie och titta på om isofluran gentemot propofol
har en positiv påverkan på patienter som har en viss typ av problematik. Och då refererar Sedana till en substudie som jag har visat här. Och den heter Isofluran versus Propofol for sedation in invasively ventilated patients with acute hypoxemic respiratory failure. Ja, det här, nu måste man ju ha doktorshatten på då, för det här är ju ingenting för en småsparare att förstå om man inte har en vän eller granne som kan förklara. Men om man sammanfattar den här studien som tittar på en relativt relevant grupp, men inte spot on, alltså inte direkt jämförbart med den franska studien, men den riktar sig mot en grupp som har större problem med viss typ av andningen. Och då säger den här studien att det inte är någon skillnad. Alltså den säger inte att isofluranet är bättre än propofol, men den säger att det inte är någon skillnad. Och då skulle alltså de här två dödskurvorna gå i varandra. Det skulle inte vara någon skillnad alls. Men det saknas en studie. Den franska studien replikerad med isofluran, den existerar inte. Och det finns ingen data som stödjer den. Det som förvånar mig lite är att om jag går in på Sedanas hemsida och tittar på pågående studier, så finns det ju en som är direkt jämförbar med den franska. Här, Effect of volatile sedation on spontaneous breathing during mechanical ventilation for patients with a acute respiratory distress syndrome. Så tillbaks till den här ARDS-problematiken. Så säger man här att det är en studie som pågår. De här två herrarna som frontas här, de jämför då isofluran med intravenös sedering just på den patientgruppen. Ska vara pågående, men vad jag kan uthöra av presentationen så refererar man ju inte till den här studien. Vilket antingen har jag missat det eller så tycker jag att det är lite konstigt faktiskt. Men vad säger då de analytiker som bevakar Sedana? Ja, de drar faktiskt lite olika slutsatser, så låt oss titta på det. Ja, man kan gå in och läsa vad Redeye skriver. De tyckte att det var förvirrande. De sammanfattade på samma sätt som jag. Men deras slutsats är att de behåller sin fair value range som de kallar det, och att base value på 24 kronor förblir intakt. Och de tror också på att en återhämtning i aktien kortsiktigt. Tittar vi på Pareto som också bevakar bolaget, så sänker de sin riktkurs från 25 kronor till 20 kronor och pratar också om fortsatta triggers i relation till USA-studierna. Så man är fortfarande positivt inställd, men att det blir en tuffare resa framåt utifrån vad som har hänt då. Och sen har vi bland annat en EFN, Ekonomikanalen, så finns en artikel från en Kelly här som har skrivit att studien förändrar allt, köper inte Sedanas förklaring. Hon är väldigt skeptisk till caset, att det har förändrats betydligt genom det här studieresultatet. Det kan man också gå in och läsa och skaffa sig en egen uppfattning om. Ja, det som hade varit fint att se, det är ju insynsköp. Kursen gick ju ändå ner 50% på det här studieresultatet. Och vid en kurs strax över 8 kronor så hade ju insynspersoner i ledning och styrelse en chans att fylla på sina innehav för att lugna aktiemarknaden. Men det skedde inte. Det skedde ett insynsköp på 10 kronor på 10 000 aktier från en person med insyn. Det hade gärna fått följts av flera liknande inköp för att ge ett signalvärde till marknaden, men det fick vi alltså inte. Ja, vad är min slutsats då? Jag investerade i Sedana för att jag tyckte att risken var relativt låg. Att det här paradigmskiftet var bevisat i studier och med fantastiska resultat i vården redan. Och nu har ju risken ökat eftersom osäkerheten har ökat. Vi har alltså en patientgrupp som vi vet har svårt med den här inhalerade tekniken. Men vi har inte heller en studie som motbevisar den franska, det vill säga att isofluranet tillsammans med metoden
skulle vara neutralt gentemot intravenös behandling med Propofol. Vi har en indikation på det, men vi har det inte studiebekräftat. Så att när osäkerheten ökar så påverkar ju det risken i caset. Och då kan man ju ta ett beslut då i relation till portföljmix, tänker jag. Och mindre exponering, ett bolag där risken är högre. Men det är mina tankar utifrån vad jag gick in med, att eftersom den här branschen är så svåranalyserad och att min analys pekade mot att det här var ett lätt analyserat case, så har ju det förändrats. Och om det förändras, då går jag hellre på ett säkrare kort, och jag har andra bolag i portföljen som har mindre riskfaktorer. Så jag skalar ner helt enkelt, men följer utvecklingen. Gillade du min genomgång av läget i Sedana? Det är så att jag är hobbyanalytiker och gör det här av passion, men jag har också driftskostnader och lägger tid och energi på mina efterforskningar. Så det sättet du kan bidra med är att skicka en frivillig swish för att uppmuntra fortsatt arbete. Du kan också anmäla dig till nyhetsbrevet och du kan klicka in som prenumerant på min YouTube-kanal. Allt detta hjälper mig framåt att motiveras till fortsatt arbete. Jag hoppas du vill vara med på den resan. Tackar för att du har lyssnat och önskar dig all lycka till med dina placeringar. Och det konkluderar Sedana för idag. Tack och hej!